Kolla. Oh, vi fick bonus. Wow. Vi fick bonus. Det är första bonus jag får. Under bonus har jag chansen att landa. Okej. Okay. Så nu vill man ha wilds eller? Men helst med hjärtan då antar jag eller? What? Okej. Okay. Nej, inte jag heller kan jag säga. Hur mycket är det här då? 200 spänn! Nu då? Han måste ju vara smällig då eller? Wow! What? Wow! Vad var det som hände? Åh, jädrans! Hur mycket var det ens? Spänn. What? Alltså det var ju bara gånger överallt. Vad hände? Ja, det där var det sjukaste på länge. Oh boy. Det där är taget alltså. Jädrans vad nice. Bra Carl. Divine Drop, 2393 spänn.